Hallå på mycket välkomna ska du vara tillbaka till en ny video. Och fett roligt att ni ville droppa in på den här videon. När ni ändå gör det så kan ni väl trycka på prenumerera knappen om ni inte redan gör det. Det skulle vara fett schysst om ni gör det. Och vem vet, kanske nästa video blir 2K-special. Eftersom att vi är så nära 2000 prenumeranter nu här på kanalen. Så det är bara att prenumerera. Och sen får ni även inte glömma att trycka på den lilla klockan så att ni inte missar några notiser när jag har lagt upp ett ny video. Hur som helst, det är dags för en ny reaktionsvideo från mig. Och denna gång så blir det då två med låten här nu. Som många av er redan vet, det två består av Clunius och Rabia. Och jag menar, de har ju redan släppt några riktigt, riktigt bra låtar hittills. Så här ska bli sjukt spännande att se hur jag kommer att reagera på den här. Så ni får gärna tumma upp det här klippet om ni verkligen ser fram emot att se min reaktion. Så nu tycker jag vi kollar. Är ni inne och börjar kolla gott folk? Dags att ge dagens shoutout. Trumvirvel tack. Dagens shoutout går till Jakob Lutta. Så gå in på den kanalen och prenumerera. Så tror jag nog Jakob Lutta skulle bli fett glad om ni gör det. Och sen om ni också vill ha en shoutout, kära tittare, så är det bara att prenumerera på kanalen. Att ni sen skriver en riktigt bra kommentar på några av mina videos. Och sen i princip så tar jag upp det i mina nästkommande videos. Så smasha prenumerera knappen. Men nu tycker jag vi kollar på musikvideon. Säg mig vad du vill ha. Baby, jag löser idag. Det där är Göteborg. Ja, ni vet det där rödvita tornet. Det är riktigt symboliserar Göteborg. Säg mig vad du vill ha. Vi flyger dit du och jag. Leva livet. Jag vill leva det med dig. Lite awkward att han alltså har kavlat upp sina kortbrallor. Varför har han liksom gjort det? Jag vet inte om det kanske är för varmt eller att han försöker tycka att det är någon sådär trending att dra upp dem typ upp i skrevet. Eller att han kanske blev för lökig. Jag har ingen aning. Jag tycker att det såg lite för awkward ut. Hela tiden, överallt, Dubai, LA. Ingen stress vi hinner, vi styr över tiden. Så låt oss leva livet, jag vill leva det med dig. Som det ska, det går bra. Vi kämpar och sliter för allt vi vill ha. För jag är här nu. Hej du, svart är du. Jag är där in som det ska, det går bra. Vi kämpar och sliter för allt vi vill ha. För jag är här nu. Hej du, svart är du. Schysst det där. Riktigt skön beat måste jag säga. Och så den här epic trumpet guy. Ja, redan nu, jag digger det här jättemycket. Det känns lite grann som en hejaklackslåt. Men det är ändå positivt fortfarande. Och ni kan även skriva här nere om ni håller med mig. Minns du hur det var? Jag hade aldrig någonsin några pengar. Det fick jag levde dag för dag. Det var för mycket krav. Men du är värd det bästa. Därför måste jag omvandla min månadslön som jag gjort på en vecka. Dina vänner de skrattade, snackade skit när jag sa jag var rappare. Packade väskan, du backade, slaktade. Jag tackade dagen när skivbolagen knackade. Du är hela min värld, jag kortsliter scenen som 10 ampere. Jag är miljonär, kolla runt baby, se vart vi är. Jag är miljonär, kolla runt baby, se vart vi är. Jag menar om man är miljonär så kan man dra lite hit och dit på såna här världen runt resor och så. Då är man verkligen här och där. Det är in som det ska, det går bra. Vi kämpar oss lite för allt vi vill ha. Som det ska, det går bra. Vi kämpar oss lite för allt vi vill ha. För jag är här nu. Hej du, svart är du. Making money baby, rich life ger oss massa hat. Jag är Albandi baby, kasta pengar som en bankomat. Vi lever nu livet älskling och du vet att vi lever livet till max. Har kämpat hela livet för dig nu baby och nu är det dags. Rätt om jag har fel, men körde de nu sådär typ färgkorrigering på trumpeten? För ni såg alltså, den ändrade färg nästan som en kameleon. Jag antar att det var en effekt, men ganska cool ändå. Men än en gång, jag tycker på riktigt att det här är bra. A few
moments later. Seriously, fett bra låt. Det här är verkligen såna här låtar jag tycker om. Riktigt catchy, schysst melodi, texten var riktigt bra. Var ingen mer jag kan säga, jag tyckte på riktigt det här kommer nog garanterat bli en riktig sommarlåt. Så ärligt talat, bra jobbat två. Det här tyckte jag om jättemycket. Som ni ser här, två tummar upp och ner från mig. Och så applåder på det. Och självklart kan jag droppa musikvideon här nere i beskrivningen. För den här förtjänar många tittare och många tummar upp. Så nu ger vi mycket kärlek till två. Jag tror verkligen att de skulle uppskatta det jättemycket. Yes, så det var allting för den här reaktionsvideon, kära tittare. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om det här. Så tryck en tumme upp om ni verkligen tyckte om det här klippet. Och som jag sa innan, vi är inte långt ifrån 2000 prenumeranter. Så ni som kollar på det här klippet och inte är nya på kanalen, tryck på prenumerera-knappen. Så skulle det vara fett nice om ni gör det. Och glöm även inte att dela klockan så att ni inte missar några notiser när jag har lagt upp ett nytt klipp. Och sen så självklart får ni gärna dela min kanal vidare till andra. Oavsett om det är fotbollslaget, innebandylaget, simlaget, rugbylaget, eran klass, vilka som helst. Eller om det är familjemedlemmar, om det är syskon, kusiner, nästkusiner, fastrar, mostrar, farbröder, vilka som helst. Ni får gärna dela vidare min kanal till dem. Och uppmana dem att trycka på prenumerera-knappen. Så skulle jag bli fett tacksam om ni gör det. Och sist jag kan säga är att ni får ha det så bra så länge allihopa. Så ses vi i nästa inlägg. Tja då!